Cirkeln har en diameter som är 12 cm, Hur lång omkrets och hur stor area har den lilla figuren? Och då ska jag bara lite snabbt rita upp här. Det här är ju diametern. Den är 12 cm Så radien då som är från mittpunkten ut dit bort. Det är ju hälften av diametern. Så den är ju 6 cm Så radien. 6 centimeter. Så där. Nu tänker jag sudda den där hjälplinjen där. Men den här sträckan där som var radien då. Den är ju lika lång som den där sträckan. För där har vi tre ruter så, tre ruter upp. Tre ruter så, tre ruter upp. Det blir ju radien här. Så den där är 6 cm. Och då måste den där sidan också vara 6 cm Och nu är det ju så här att om vi hade haft därifrån till dit och därifrån till dit då hade ju den varit 6 cm och den varit 6 cm Men nu är det så att vi har ju de där två. Nu ska jag ta och färglägga i en annan färg. Vi kan välja grönt. De där två. Så. Sen har vi den där sträckan och det är ju diagonalen i den här rutan som gör den där omkretsen. Och det, den där sträckan är ju lika lång som den sträckan. Så där har vi också 6 cm. Vi flyttar alltså den där längden dit upp. Sen blir det samma sak en gång till. Den här sträckan har vi. Nu syns den lite dåligt. Kan ta svart istället kanske. Den där sträckan. Och den sträckan skulle ju göra att vi sammanband den och den. Den där sträckan den kan vi flytta ut dit. Så vi flyttar upp den dit. Så är den där 6 centimeter. Så då har vi 6 plus 6 plus 6 plus 6. Så svar här. Omkretsen. Här. Och så sen kan vi ta och räkna 6 gånger 4 Det är lika med 24 centimeter Så omkretsen här den är 24 centimeter lång Så då har vi svarat på den uppgiften Sen behöver jag ju då också Räkna ut Den här Arean Och hur räknar vi ut arean? Ja, då kan vi ta och sudda det här lite grann igen. Och här då så skulle vi kunna tänka oss då att vi hade en kvadrat om vi tog och ritade den... Oj, om vi tog och ritade. Nu tar jag och ritar det jag just hade suddat. Men om vi hade den här figuren. Då hade ju den sidan varit 6 och den sidan varit 6. Och då hade ju arean för hela den här figuren, så vi kan titta area. Den hade varit 6 gånger 6. Men nu ska vi ta bort någonting här. Och då är frågan, vad är det för någonting som vi ska ta bort? Jo, vi ska ta bort en liten area här. Nu ska vi se om vi får den i någon färg så att vi kan se den. Vi ska ta bort den där arean. Och hur stor är den arean? Ja, då vet jag att avståndet därifrån till dit, radien, den är 6 cm. Och det är ju då en diagonal i en ruta plus en diagonal i en ruta plus en diagonal i en ruta. Så om allt det där är 6, då måste en diagonal vara 2. Så det blir 2, 4, 6. Och det där är ju en diagonal så den sidan är 2 och den sidan är 2 så vi ska ta bort arean från en kvadrat här som är 2 gånger 2 så minus 2 gånger 2 så vad blir det här då 6 gånger 6 det är 36 minus 2 gånger 2 som är 4 så vi får alltså 32 cm kvadrat så arean är 32 centimeter kvadrat, sådär